Hallå allihopa! Ja, nu är jag tillbaka med en ny video. Jag hoppas den här videon är uppe. Just nu har det varit lite problem med YouTube med en video jag ville få upp. Jag hoppas den här kommer upp, annars vet jag inte vad jag ska göra. För när jag gör noggrann video och sen vill ladda upp så kan jag inte göra det mera, tyvärr. Då får jag hitta på något annat och göra det en annan gång. Ja, men nu har det blivit Science Canic, jag vet att det blir mycket sådana och det kostar pengar att göra det. Ja, men du tjatar lite pengar, nu ska vi tjata. Ja. Nu ska vi prata om att jag har Science Candy Kitchen igen. Idag blir det godisräkchips. Ja, men genom det här så ska jag använda räkchips i videon. Så här med, från Kina restaurangen. Så ska jag plopp och honung till. Så vi har sånt här. Skålen här. Eller tallriken. Där. Ja, då har vi ett räkchips. Där. Då har vi ett enkelt. Det här blir nog kanske den snabbaste, jag har ingen aning. Ska vi ta lite honung på det? Ooh, nice! Much more honey, it's best. Så lägger vi ner det här på. Se hur det blir. Min pappa säger att det kostar pengar att göra det här, såklart. Och att det är slöseri, såklart jag vet det. Ja. Så. Det här var, det kanske blir en snabbare, så jag vet inte. Svar, det får vi se efteråt. Jag vet att jag är ganska långsam. Så här kommer godiset i allt. Vi får se om vi kan slänga på en kaka. Eller choklad. Chokladboll. Ja. Yes guys. En plops. Plopsus. Yes. Yes sa jag guys. Och sen ska vi lägga den här. Dela på. Gud vad enkelt. Det var lättast jag gjort. Ja. Jag vet inte om det är så mycket till godis det här. Nej, men ja. Då, snabbast jag gjort någonsin. Den ser, jag gillar allt som är på. Men jag gillar dem inte tillsammans. Nu kör vi. Konstig blandning. Om man tar upp alltihopa. När honen gör proppen så blir det konstigt. Det här var ju ett av de konstigaste gjort, typ. Ni kan kommentera vad ni ser nästa där. Sannolikt kan jag inte. Jag hade på att göra det här. Men det finns. Om det här kommer upp så får jag göra något annat. Ja. Ja, jag tror jag ska fortsätta äta det här. Och så tog jag när jag inte gillade det lite. Oj. Det var lite märkligt att göra. Ja. Jag gillar, kommentera, prenumerera, kommentera. Jag ska fortsätta med Simons Kärnekitchen. Ska jag fixa. Ha det bra. Tack för mig. Hejdå. Och se på ringklockan och gilla, kommentera, prenumerera. Och förlåt om jag spottade. Ja, tack för mig. Hejdå.